Hallå allesammans, jag är inte där med lite Battlefield Play for Free. Jag vet det är ganska nytt, eller ganska nytt, nej det är gammalt spel, men nytt, alltså som jag lägger upp då. Dataspel, gratis. För som undrar är det ett spel man kan ladda ner. Man kan ladda ner från deras hemsida. Jag kan troligtvis linka det i description, annars är det bara att söka på Google Battlefield Play for Free. Så det är bara att ladda ner, så kan ni köra online gratis. Men i den här kommentaren tänkte jag prata om min vardag och min GameCube-tråd som jag kommer skaffa. Och jag kommer prata om min dator. Så vi kan nog börja med min GameCube-tråd. Nej, vi kan börja med min vardag annars. Man kan säga att från måndag till fredag då. På måndag börjar jag skolan ungefär 20:08. Vilket gör att jag måste gå upp väldigt tidigt, ungefär cirka 6 på morgonen, 6-7. För min buss går inte förrän 7 minuter över 8. Ja. Men då har jag då är jag i skolan från 20:08 till 5:03. Och därefter så åker jag direkt till träning, eller oftast. Som är ganska sent, om man ska säga. Och det är väl ungefär till 7-8 någon gång. Men det är inte så jättesent. Men sen så måste jag städa. Och då måste jag städa där alla är. Alltså gillestugan heter det då. Det är liksom när man kommer in i nedvåningen. Där ingången är. Så är det ett rum. Där vi på undervåningen, barnen då. Tittar på TV. Och hunden då. Och där måste jag städa varje dag. Plus att jag måste städa mitt rum som blir stökigt. När jag har typ 2,5 gånger 2,5 kvadratmeter litet rum. Så ja, det är ganska jobbigt. Men på tisdagar har jag sovmorgon till 9:30. Så då hinner jag städa och så. Och en annan sak också är att jag får bara spela mellan 6 till 8 om jag har städat. Om jag inte har städat så får jag inte spela. Och därmed kan jag inte göra commentaries heller. Eller spela in någonting. Men vet du, ja, här är lite fel för jag dör. Nej, men det var något annat. Jag tror han försvann. Så jag skulle göra. Men ja. Jag får inte spela för en 6. Och jag måste ut området och rummet. Och sen, nu börjar jag ta bort mig. Oj. Det här är lite spawn trap tycker jag. Detta är vad jag kallar spawn trap. Titta. Spawnar, dör. Titta på honom. Står där i vårt spawn. Med UMP. Men ja. Så jag får bara spela 2 timmar per dag högst. Men ja. Det är väl det de har spelat där. Sen på tisdagar som morgon till 9:30. Slutar. Vad blir det? 1 ungefär. Så då slutar jag väldigt tidigt. Och ja, då hinner jag städa och massa sånt. Så jag kan spela in då. Och fast spela in gör jag nog på helgen. Men jag kan kommentera på tisdagar. Det är inte säkert att den kommer upp. Men jag gör den på tisdagar i alla fall. För mitt internet ligger på 6 megabit per sekund. Så ni fattar nog säkert hur dåligt internet jag har. Så det kan ta ungefär en hel natt för mig att ladda upp. Och då låter jag dem vara över natten. Eller en hel dag om det är helg. Men på onsdagar har jag också sovmorgon till 9:10. Och då slutar jag 5:03. Plus att jag har träning direkt efter. Så då hinner jag inte spela förut. För jag hinner bara spela en timme ungefär. Men ja, så då hinner jag inte ladda upp eller spela. Men jag hinner spela med er i alla fall. Jag hinner spela med er. Inte, jag hinner inte spela. Vet du det? Sen på torsdagen börjar jag 20:08. Då har jag tyska play. Och slutar ändå 1:30.
Och då kom jag hem cirka 2. Och jag glömde att på onsdagar kom jag hem klockan 4. För att det tar en timme för att bussen att komma. Men vad var det med? Ja, på torsdagar hinner jag också spela 2 timmar. Och det är ju gött. Det är som ja, jag kommer hem samma tid som jag gör på tisdagen. Sen på fredagen då har jag idrott för lektionen. Awesome. Sen så slutar jag 3:05. Men jag brukar få gå tidigare för hemkunskap. Och då hinner man göra saker. Eller då hinner man sluta tidigare. För det jag och min kompis gör det snabbt. Om man säger så. Men ja. Så ni vet. Och så har jag träning på fredagar också. Till 9. Alltså träning från 7:30 till 9:00 på kvällen då. Men ja. Vet du, stämningen kan ta cirka 45 minuter. Det är ganska jobbigt. Men jag hinner ju som sagt på tisdag och onsdag. Sen undrar jag om en annan sak som är serie. Jag tänkte att jag ska börja med någon serie. Jag tänker Minecraft, Call of Duty Modern Warfare 3, Battlefield. Mitt Battlefield 3 funkar faktiskt. Det var inte min brorsan som hade pajat det, utan det var mitt konto som har blivit avstängt. Eller jag fick inte spela på det mer. Jag vet inte varför. Men det var något jag hade gjort eller något, jag vet inte. Men alltså jag vill göra någon serie typ Battlefield 3, detta Play for Free, Minecraft, Portal 2. Jag kan spela, jag har ju Portal 2, Battlefield 3 och Modern Warfare 3, Black Ops, MW2. Men MW2 kör jag inte för det så mycket, för det är egentligen min brorsas, men ja, Juggernaut heter jag på det. Men jag heter, om ni har laddat mig och ni redan har det, så är det MMLNJHR1. Så är det bara att ladda mig. Men ja, skriv gärna vad ni vill att jag ska göra för någon serie. För jag har tänkt på det länge, men jag vet inte riktigt vad jag ska göra för serie då. Men sen så vill jag bara säga att jag har inte lagt upp videos på ett tag. Och det är på grund av att där fick jag en faktiskt. Det är på grund av att jag har inte, eller jag ska inte lägga ut något mer egentligen förrän jag får min Game Capture HD, som spelar in i HD, flera FPS än HDPVR. Alla ni HDPVR fans, den suger jämfört med Game Capture HD tycker jag. Och den spelar in utan data. Men ja, om ni ska köpa den så köp. Om ni ska köpa inspelningsprogram så köp den. Men där förlorar vi, men ja, jag går av lite. Ni får väl ha det svart lite. Vet du, sen ska jag bara säga att min dator har ingen vet du, nej, det kommer inte alls bli svart. Det är 2 matcher. Min dator har ingen sån internet eller kort, trådlös internet, så jag kan inte få trådlös internet. Och pappa vägrar dra en sladd, internetsladd, inte mitt rum. Och det gör att jag inte kan spela på min dator online eller något. Och ja, det är det som gör att jag, men jag kan fortfarande rendera videos och sådär utan att lagga. Och det är det enda bra. Och plus jag kan spela Minecraft utan att jag behöver internet. Och då kan jag spela in också. Täppt näsan blir det. Men ja, så då tar jag, då måste jag, det kan ta cirka en timme och jag får en video, fixa med den och sen lägga över till en annan dator. För det är det jag måste göra. Jag måste lägga från den datorn stationära till min bärbara, och därifrån måste jag ladda upp då. Och det tar ju cirka en natt. Så ja, ni vet ju, eller jag tror ni förstår hur det är, hoppas det i alla fall. Men ja, det var väl det jag hade att säga. Om ni vill ladda mig på PS3, Battlefield 3 då, eller MV3 eller något sånt, så heter jag Jonte10, Jonte med TH. Ja, men det är väl nog det enda. Inte mer att säga, tror jag inte. Jag kommer inte få min Game Capture HD förrän om typ
ett par veckor. Så ja. Men jag tackar för mig. Gilla, kommentera, subscriba. Så får ni ha det gött. Hejdå.